Vi ska titta på hur man kan koppla in ett trådlöst interface till datorn. Och då börjar vi med det fysiska. Vi har en AirLink och på baksidan står det ett ID-nummer som kan vara bra att hålla koll på. För mig är det 64990. Och det jag gör är att jag kopplar i det här uttaget i till exempel kraftplattan. Jag ska idag mäta luftmotstånd och kolla hur mycket lyftkraft jag kan få. Och vi ska kolla speciellt på lyftkraften med hjälp av kraftplattan. Så vi kopplar ihop det. På baksidan sen har vi 0 och 1. Så vi drar över till 1. Och då ska det blinka en grön lampa. Som visar att den kopplar. Efter det så är allting inkopplat. Lägg det någonstans där det inte skadar. Och vi går vidare till vad man gör på datorn. Det första är att vi ska aktivera Bluetooth som vi har här uppe. Och då klickar vi på slå på Bluetooth om den inte redan är igång. Nu har jag lagt till ett antal andra saker som vi kan hitta här. Men för att det ska bli rätt så väljer vi ställ in Bluetooth-enhet. Och nu finns det ett antal här igång. Så att det ser ut som på lektionen. Men vi hade nummer 64990. Så vi väljer den. Har man redan kopplat sig med den en gång så kommer det här ha kommit ihåg det. Och då behöver man inte göra det igen. Men den här har jag inte gjort innan. Så då försöker jag parkoppla den. Och då var den färdig. Och jag kan trycka på avsluta. Nu har datorn accepterat att den finns. Och vi går in i Capstone. I Capstone har vi ett antal olika grejer och vi ska in på Hardware Setup och välja Choose Interface. Den ska inte detektera automatiskt utan vi ska ha AirLink och bara en styck. Så det stämmer. Tryck OK. Nu finns det en hel lista här med dem och just våran hette 64990. Första gången finns det bara en, men gör man om det här och har ett annat nummer så får man ytterligare en till. Så nu väljer jag min rätta och jag högerklickar på triangeln. Och välja Connect Interface to Computer. Ska den bli grön. Och det ska även visas vad det är för någonting som är inkopplat. Och i detta fallet är det en kraftplattform. Så vi trycker på Hardware Setup igen. Och den är inkopplad och redo att användas. Vill jag då välja någonting så jag kan visa. Då tar jag till exempel Graph. Och ställer in att jag vill visa den vertikala kraften i Newton. Sen kan jag köra min inspelning. Nu ska sätta igång min helikopter. Jag hoppas att den fungerar. Och så börjar vi inspelningen. Jag kan ändra frekvens som den uppdaterar med. Men jag känner att 20 Hz är ganska lagom för mig. Jag spelar in. Och från början så är det ungefär ingenting. Det finns även en knapp på plattformen där jag kan nollställa den. Då ska den förhoppningsvis hoppa ner till noll. Och sen drar jag igång helikoptern så får vi se vad som händer med kraften. Och sen är det bara att stoppa. Och så kan vi analysera vår data. Lycka till!